Tjena Joje, hoppas läget är bra. Jag tänkte bara jag skulle försöka få igång din skalle lite grann så att du är med på vad vi står inför här nu i cykelloppet. Jag ska se om jag kan vända på den här kameran. För att, ja Joje, vi kommer ju starta vid kyrkan, du ser den där lilla vita där i mitten. Klockan, jag skulle tro, 8 på morgonen. Ska vi ta oss då härifrån Sollerön och sen ut broarna vidare bort. Någonstans där utåt så har vi Mora. Och så ska vi runt Mora förbi, vad heter det då? Nusnäs. Där de gör dalahästar. Någonstans där borta, tror jag. Och sen blir det ju bort hela vägen. Längs med kanten, bortre kanten då. Och då är vi snart någonstans. Där har vi, där, Rättvik. Ska vi vidare? Här kanske man vill ha en kaffe eller någonting. Där får vi hoppas att det står några som langar vatten och så vidare. Och där med magarna. Och sen har vi Leksand. Här borta så kommer vi runt Siljansnäs. Någonstans där bakom. Här börjar vi ta. Här tror man skulle, är det bra att ha muggpapper med sig om man vill gå på muggbuggen och göra tvåan. Här har vi väl gått kanske. Ja, jag tror 6-7 timmar är vi nog på här. Och sen är det tillbaka då, förbi Gesunda, där jag står nu. Och sen ut via bron här. Och så är vi tillbaka på Sollerön. Och så tippar jag på att målgången är uppe vid kyrkan, helt enkelt. Lätt, lätt. Det är bara att kämpa. Börja ladda skallen. Vi hörs. Hej.